Hej Jan. Kan du förklara för McCall-läsarna vad du har för taktik? Jag försöker driva ut lunchjävulen här. Genom att spela musik som är på något sätt provocerande. Just nu så har jag en favoritlåt som heter då Tacka vet jag vanligt folk med Alf Robertson. Är ni med? Hur går det Joel? Jag har lagt ut den. Kan du kasta bara ett öga på den? Okej, kör. Ja, det känns som att du har önskade effekter här. Nu går vi. Vad säger du Stefan?